Mammorna söker sig till våra Röda Korsets hälsokliniker med sina barn för att få dem vägda och mätta, se hur långa de är, och så gör man därifrån en uträkning om de är undernärda, om de befinner sig i en svår undernäring eller en medelsvår undernäring. Och utifrån det så ger man dem sen olika matransoner. Sen ger man också familjen lite extra mat eftersom det är väldigt svårt att skilja ut bara ett enda barn som ska få extra mat, eftersom syskonen naturligtvis också är hungriga även fast de kanske inte är direkt undernärda. Mammorna får sen vara på kliniken tillsammans med barnen och sköta så gott det går sitt dagliga liv och sköta om barnet, så man skiljer inte barnet från mamman. Och där är de fram till det man har kommit fram till, att barnet har kommit över den allra värsta undernäringen. Då skickas de hem igen tillsammans med en ny tilldelning av mat som de får till barnet och till familjen. Och sen kommer de tillbaka för att man ska fortsätta att kontrollera hur barnet mår, om de har gått upp i vikt och om de mår bättre. Sen kombinerar man det också med undervisning till mammorna hur man bäst ska kunna ge barnen så god näringsriktig mat som möjligt under de förutsättningar som finns. Det här är ett sätt att hjälpa barnen i ett akut skede. Sen får man kombinera det med mer långsiktiga insatser, men just nu är det akuta som vi försöker ägna oss åt.